Vi testar att vinkla den lite mot dig. Du lite, lite. Åh, oh, shit. Så, bättre. Ja, det var bättre. Mm. Vi är lite tidigt ute. Ja, det är fredag i för sig. Ja, det är fredag, men vi har ju kört måndagar i den här kursen. Mm. Men jag ska på konferens nästa vecka, så att då kör vi en fredag. Och så får vi ändå prata om som om det här vore vloggen för vecka 49 då. Ja. För den börjar ju faktiskt nästa vecka, den veckan. Och då kan vi väl fundera på vad vi är i kursen. Och nu är det ju egentligen fullt fokus på examinationsuppgift 2. Ja. Deadline fredag 12. Mm. Och det, man bör nog börja jobba med den nu, kan jag tycka. Man ja, kanske definitivt. Har fokuserat ja. På autocomplete-demot till exempel, som vi har pratat om, som jag tycker är ganska vettigt att ha gjort innan. Ja, man, sett lite... man ska ha gjort det innan, för annars tar alldeles för lång tid att göra examinationsuppgiften. Ja, ja precis. Men man får ju mycket tips i den här autocomplete-demot om hur man kan göra saker och ting. Så titta på den först och främst. Det blir ingen peer instruction denna veckan, märkte vi ju. Mm. Utan jag kommer att försöka hitta någon tid nästa vecka. Men det har varit galet svårt, så vi får se hur jag ska lyckas göra det där. På något sätt ska vi få ut någon form av peer instruction i alla fall. Det betyder ju också att på föreläsningsfronten ligger vi lite lågt nu. De här sista delarna egentligen, lektion 5, 6 och 7 här är det som behövs kanske till den tredje examinationsuppgiften. Det är inte lika nödvändigt med de föreläsningarna inför den, utan den tredje kan man faktiskt småbörja på om man känner sig färdig med den andra examinationsuppgiften. Men ja, då är man kanske väl tidigt ute i så fall. Vi håller på för fullt att titta på examinationsuppgift 1. Mm. Har tagit in lite hjälp där också, så att vi är 4 stycken som kommer att kika på den uppgiften. Ni får feedback via en issue på GitHub. Så ni går in på GitHub och tittar. Ni börjar också få ett meddelande om ni har er e-post kopplad till GitHub, vilket ni nog har. Så får ni ett meddelande om att nu har ni fått en ny issue, då kan ni gå in där och då får ni reda på där om ni är godkända eller om det är någon eventuell komplettering eller någonting som ska göras. Och vi bedömer bara de som har gjort releaser. Mm. Och det är ju många. Det är många som räknar, alltså som jag sa här förra gången, att räkna inte med bara för att er kompis har fått feedback, så det är inte säkert att ni har fått det ännu, utan vi betar av en efter en efter en, och det kommer ta ett litet tag. Vi hinner inte klart denna veckan, så kan jag säga. Mm. Men förhoppningen måste ju absolut vara att vi är klara nästa vecka. Är det några grejer som har uppkommit under veckan nu? Har det inte varit? Det har frågats lite om man får använda lite bibliotek för att göra nätverksanrop och sådär. Och ja, det kan man väl få. Det är bra att man hör av sig där. Jag kan tycka, nu kommer jag inte ihåg vad det heter, Axios. Mm. Heter det? Ja, jag bara tittade snabbt på det, och vi hade någon jättekortfattad diskussion i Slack där precis, men jag ser inte riktigt poängen med det. Det används för de orden också. Ja, precis. Tänk bara på att det är väldigt, väldigt enkelt att man hamnar i gamla hjulspår, att om man har suttit och använt ett bibliotek under flera år, så fortsätter man att göra det trots att det biblioteket kanske inte är så aktuellt längre. Här var det bland annat bakåtkompatibilitet med Internet Explorer, och det kan ju finnas vissa sällsynta fall man behöver ha bakåtkompatibilitet med Internet Explorer. Men som sagt, Internet Explorer är nog inte att räkna som en webbläsare längre. Jag tror inte ens Microsoft benämner det som en sådan. Så att, min inställning är väl så här, det här är ju rätt nytt med Fetch ändå. Ja. Liksom, har man inte använt det tidigare, varför detta tillfälle är att göra det här i en kontrollerad miljö? Ja, precis. Det är väl ett alldeles utmärkt tillfälle att ta sig an det. Och tittar man bara såg API-anropen, så kan man ganska lätt skriva sitt eget bibliotek för att hantera de här om man vill testa på det. Man förstår ganska så fort när man läser vad som egentligen händer bakom kulisserna. Jag har fått någon fråga kring den här examinationsuppgiften. Kan man ha flera HTML-sidor eller ska man bara ha en HTML-sida?
min rekommendation är, och det som de flesta brukar göra, är väl att man har en sida. Sen handlar det ju väldigt mycket om att presentera olika vyer för användaren. Alltså när användaren besöker den här uppgiften, quizet för första gången, så ska man få fylla i sitt namn. Då behöver man alltså på något sätt visa en, antingen en komponent eller bara visa en div-tagg med innehåll för användaren. Och det kan man göra på lite olika sätt. Du kan ha div-taggar som är gömda med CSS och sen så slår man om en CSS-klass och visas det. Man kan tänka sig att man klonar in saker från en template till exempel. Alternativt skulle man kunna tänka sig att man konstruerar en liten webbkomponent som är den här rutan för att ta emot användarnamn. Samma gäller highscore. Skulle man kunna tänka sig är den här typen av någonting som man gömmer och visar, alternativt en komponent man lägger till och tar bort. Det går givetvis också att göra det som så att den första sidan man möts av är en index.html-sida, och sen när man klickar på skicka så sparar man användarnamnet i local storage och skickar användaren till en ny sida där quizet drar igång. Det absolut går att göra så också. Men det kanske inte riktigt lika vanligt på den här uppgiften att man gör det. Tredje uppgiften också, examinationsuppgiften, handlar ju om en spa-applikation som är lite mer komplex. Så varför inte ta tillfället att lösa det här i form av en spa-applikation i det lilla formatet? Ja. Jag menar, det är ju inte så mycket, den är inte så komplex, sorry. Men om vi nu jämför med den tredje examinationsuppgiften så är komplexitetsgraden inte alls lika hög. Nej, precis. Sen har vi ju fått, du hade någon diskussion också om man vill börja använda komponenter på den här uppgiften, hur man ska konstruera det. Och den är väl inte alldeles enkel att bryta ner i komponenter alla gånger, för det riskerar kanske att bli ganska många komponenter. Ja, i alla fall om det är första gången man ställs inför det här. Men är man van att lösa sådana här problem och lösa dem genom att skapa olika typer av komponenter, fine, bra, då kan man ju göra det såklart. Alltså. Men är man oerfaren så är det nog inte så enkelt att se de olika komponenterna. Men vill man fortfarande skriva en komponent, då kanske det är som så att man ska skriva en komponent. Absolut. Och sen, som man då kanske har lite för mycket funktionalitet i sig. Men det viktigaste är att lösa problemet. Ja, ja. Och vill man sen börja bryta ner den där komponenten, då kan man ju fundera till exempel highscore. Det kanske är, om man börjar tänka vidare, highscore kanske är en bra komponent, för en highscore kan man kanske använda i så många olika sammanhang, inte bara i den här applikationen, och då skulle man kunna titta på att göra highscoren som en egen komponent och så vidare. Börja därifrån. Komponenter lämpar sig ännu bättre på den tredje examinationsuppgiften. Där blir det ganska tydligt, kan jag tycka, vilka delar som lämpar sig för att vara komponenter. Nej, i övrigt så är det nog bara att jobba på. Ja. Om ni sitter och kämpar med första examinationsuppgiften fortfarande och inte riktigt kommit loss på den, lämna den lite och fokusera på den andra examinationsuppgiften. Den första examinationsuppgiften kan ni lämna in när ni vill, så att lägg den lite vid sidan i så fall, tycker jag. Kör vidare med andra examinationsuppgiften, så ses vi om en vecka. Yep. Hej. Om vi inte förresten ses på DreamHack, för jag är på DreamHack. D48 får ni komma och besöka mig om det är någon som har vägarna förbi. Jag är givet, det öppnade igår. Jag är inte där ännu, men snart är jag där. Ungefär när det här är publicerat hoppas jag kunna vara där. Okay. Ja. Men vi kanske ses vi där, annars så ses vi om en och en halv vecka, något sånt där. Ja, då har vi examination. Ja. Vi spelar in en vlogg nästa fredag, det kan vi lova. Ja, inför det. Hej på er! Hej.